Hej och välkomna tillbaka! Hej och välkomna tillbaka till Fuskdoktorn. Jaha! Ja. Fuskdoktorn. Ja. För varför inte? Ja, absolut. Jag är på. Ja, Jag kan inte hoppa. Ja, vi är tillbaka energi. Med Antörn och här har vi Adrian och här har vi UFO. Och sen har vi mig med motorsågen och sen har vi bilen här på lite på kanten. Och precis, som där vi lämnade den. Ska vi se om vi kan få UFO kickad igen? Ja, det vore fränt. Jag hoppar i. Mm. Jag honkar på. Känns som att alla kommer att bli kickade nu. Nu sitter jag. Ja, men jag hoppar av då tills ni får loss men bilen. Är det för mycket tyngd eller? Sitter den fast? Den sitter ju på kliffkanten. Ja, men vänta, den rör lite på sig. Om jag går ur. Så händer inte ett skit. Det är nu vi skulle ha carjack och bara. Vi har ju för sig en postbil där nere. Ja men va? Shit, vi tar den. Ifall den har lite jag tänkte säga ammo i sig. Bensin. Mm. Kanske en elbil får vi hoppas. Bilammo. Ja, bilammo i sig. Så kanske vi kan köra den. Ja men vad fan, noll. Då hoppas vi på den här. Mm. Noll. vi hade ju en stad där. Vi kan ju hämta bensin ifall vi vill, men ja. Vi får väl gå tillbaka till staden och försöka. Huggan! Kom igen, Adrian. Nej, jag missade ett slag. Men jag missade två slag. Måste jag göra allt åt dig? Bra, Adrian. Jag chokade där. Ja, som press. Ja, där framme är en bil så vi kan hoppas på att den har lite ammo i sig. Mm. Så kan vi försöka preja vår förra bil. Jo, just det. Det är det vi skattade till. Ja. Zombies! Åh, oh. Fan! Oh, jävlar! jag hoppas de aldrig ändrar ljudet på motorsågen. Nej! En massa kockar, eller pirater menar jag. Ja, det var ju pirater. Åh, oh, yeah. Och nu jävlar. Nu får vi ha ammo i bilen här. Ja, right. Men visst, vi har 18 ammo. Åh, tre blans. Jag ser inte ett skit dock för att den är lite. Vi kan guida dig. Ja, vart vi får hoppas. Jag kör och playar vår gamla bil. Okej. Okay. Nu jävlar kommer vi. Vad fan, jag ser inte ett skit. Ja, det där uppe. Ja, precis. Ja, där. Nej. Nej, vad fan! Ja. Du har köpt in ditt träd. Ja, det är träd. Okej. Okay. Susade fast igen. Jag klarar det. Ja, men vad fan! Nej. Jag måste se det här. Den där bilen sitter fast som Walter Mörk. Jag ner till stranden. Du är på stranden. Okej, okay, vänta. Jag kommer. Nu jävlar, nu ser jag. Flytta på dig. Nej. Nej, nu parar hon sig. Sitter du fast? Kommer en bil där snart här. Ja, vänta, den rör sig. Ja. Så. Sluta backa, jävla bil. Okej, försök. Nu kör vi. Det är nog bättre till en riktig zombieapokalyps. Där man kommer. Nej, men nu sitter jag fast. Nej, där. Jag får. Nej. Har vi två bilar? Nu sitter de där. Ja. Det kan trummen. Bli lite fots. Det kan bli lite fots. Det kan bli lite fots alltså. Ja, men det är lugnt. Jag kommer nog hungra ihjäl på vägen, men det blir. Ja, men jag har käk. Ja, okay. Oh, jag hör det. Jag hör det bara äta mat framför min svältande kropp. Potatischips. Nej, men det hade jag inte velat ha ändå. Nej. Nej. Nej, det är salt, blir man törstig. Det blir jag i alla fall, men jag blir astörstig. Blev det? Ja. Ja, det var inte bra. Det finns ingen mack i den här staden. Vi åkte förbi den staden. Ja. Oj, oj, oj. Hittar du till våran bas, Walter? Ja. Bra. Även fast jag åkte fel och fastnade med bilen. Så ja. Hittar jag. Det gör jag. Jag litar på dig för mycket. Ja, det tror jag också på det viset. Det är mycket zombies i den här staden. Det är lugnt, vi tar dem. Pickaxe power! Oh. Aj, jäklar, det blev akta dig. Ska jag ta en zombie med min krassbow? Mycket blod! Så jävla blod i väg! Åh, oh, shit. Ja, det blir. Åh, oh, jag hittade en väska. Yeah, boy! Är det en liten skolväska? Ja, visst där. Nej, det här var ju bra knapsack. Den är nice, va? Jag tror den är ungefär likadan som en skolväska. Swip!
Ja, det fick dubbelt inventory, det var bra. Då tar vi Moldy Water, kan vara bra. Och en Magnum. Så där, ska vi se om det har skott kvar den då. Det var det. Det var både Colt och Magnum. Jag är verkligen hungrig i spelet. I verkligheten är jag helt mätt. Men jag har ju käk, Walter. Vill du ha käk? Ja, ja. Nej, jag droppar det. Inte något mögligt nu. Nej. Är du här och äter i huset? Ja, ja, ja. Godis till och med. Åh, fan. Ja. Ska jag ta och lämna en liten lapp här, tror jag. Oh. Hej, din gamla grobian. Jag tror den där kommer gå sönder när det regnar. Ja, kanske. Grobian, vad länge sedan man hörde det. Ja, jag vet det. Grobian. Best word ever. Ja. Sandbags. Här var ju ett sämst tält. Hjälm eller hatt? Kan man sätta lampan på dessert? Var det en hjälm? Jag tror det var potatis. Jag tror man bara kan sätta lampan på gula hattar. Ja, så var det tydligen. Då slänger jag ut, fast i och för sig den kanske är den bättre än den hatten ni har. Den är fulare, men... Ja, den är mycket fulare. Man kanske får mer skydd, jag vet inte. Nej, vi kör på den, det blir jättebra. Ja, ja. Jaha, ni hade hittat den där skolbägen. Ja. Okej. Okay. Ja, det gjorde vi. Ja, en knapsack. Där står det zombisar i skogen och har kul på sin egna lilla vis. De rider på varandra. Kolla fram med dem, de rider på varandra. Ja, visst gör de? Ja. Jag måste nästan headshotta dem. Nej, jag hade ingen skott. Nej! Ja. Haja! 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 Det känns som jag förstör allt kul. Jag måste titta i buskar om det finns så här rosa. Eller hur? Är inte buskar de ligger såna bär? Jo. Det är kul att vi är så dåliga på att ta oss tillbaka till vårt förra läger. Ja, men det är så mycket att titta på. Ja. Men det här är en till bil. Ifall den har ammo i sig. Då kör vi upp den på en klippa. Ja, ja. Då kör vi den till klippan. Är ni beredda? Hade den någon bilammo? Ja, den har bilammo så det bara sprutar om det. I got see pink berries. Oh. Så, nam! Ja, nu blir vi sjörövare för tillfället. Och jävlar. Pink berries. Då behöver vi en pink berry till då. Och en sten. Nu åt jag upp pink berries. Så skulle man inte göra alltså. Just det, man skulle krossa dem. Det kommer komma en... Men de är säkert goda. Vad händer då? Det händer ingenting. Det är bra. Vissa bär blir man ju skithög och hallucinerad. Ja, precis. Ja. Så det var ju en jackpot ändå. Ska vi göra en större hög av bilar där borta? All right. Ska vi inte ta den här bilen och försöka åka tillbaka? Bara? Men vår förra bil, den var så fin. Ja, men så har vi har ju en blowtorch i lägret. Så vi kan göra den här bilen fin. Den här bilen. Jaha, vad bra. Frågan är om jag åker åt fel håll, och det är sant. Ner till stranden! Det var just där. Vilken typisk återfallsförbrytare du är. Ja. Ska vi åka tillbaka till förra stället och tanka, eller ska vi bara... Nej, vi kör bara. Vi kör. KBK, kör bara. Riktigt, hoppas jag. KBK. Ja. KBK. Undrar hur många som skulle ha det som motto i en zombieapokalyps. De bara, shit, det är så mycket zombies där ute, jag vågar inte gå ut. Kompisen bara, men alltså kör, bara kör. YOLO. Springer de ut, dör. Ja. Så snyggt att röken från bilen får skuggor på sig bakifrån. Alltså när man kollar bak på bilen så lämnar de små skuggor efter sig som är runda. Det är fint. Mitt motto skulle vara att låsa in mig i ett skafferi. Ska fri, för då har du supplies. Ja. Bra. Ja, just det. Du behöver aldrig gå därifrån. Ja. Aldrig någonsin. Hur blir det med toa behoven? Nej. Det finns ingen. Jag åkte åt helt fel håll. En flygbas, men det är nice. Vi kan kika. Ja. Fast det här det är helt fel. Wow! Oj, nu kommer det zombies och... Jag avskyr de här krypar snubbarna. De åker också bil. Det är i alla fall bra att de har en kock på flygplatsen. Ja, det är nice. Ja. Jag måste hitta något bättre än den här pickaxen. Vad sägs om en golfklubba som finns här? Oj, jävlar! Ja! Det där var inte du. Nej, det var inte jag. Du... Valter stod och förhandlade med en sån.
kanske den här golfklubben, vad tycker du? Nej, jag åker nästan på stryk här. Var det här inne eller? Där var det, golfklubben. Där. Vi kan profilera. Powerful long range driver. Ja, men det låter bra. Tar den jag ställde för. Åh, oh, det var ju zombies så du står härliga till här. Ja, men då får jag testa och slå den där. Två stycken kockar, en som och ligger. Hjälm! Och hjälm! Ja, oh, här var kockarna. Oj, oj, oj. Visst har vi military. Nej, nu blir det shotgun fan. Varför inte? Oh! Nej, nej. Bloodbag. Ja, det är bra, då får du ju liv. Kanske, du kanske helar dig själv också med sickness och sånt. Ah, ja, ja. Jag har inte riktigt koll. Bloodbag gör som man får fullt med dig. Kan du ha din gamle Hosa! Nej, det var ingen skott kvar den där. Jag fixar det! Varför inte? Oh, jag har safety, var på V. Åh! Oh! Det är viktigt att ha safety. För att, ja. Ja, jag gillar den detaljen. Ja. Jag har en sån där purification tablet som jag... Ja, det har moldy bottled water som jag lägger ihop de två. Ja, då får du rent vatten. Sen om du lägger ihop rent vatten och en can, då får du en canteen som du kan fylla på efter behov. Ah. Så det är rätt lyxigt. Så, och så craft. På så många sätt också. Mm. Vad skulle jag kombinera den ihop? Vad säger du? Bottled water med... Bottle water med en can, om du hittar en sån någon gång. Aha! Då får du en sån där canteen som du kan återanvända. Det är riktigt gött. Ja, det är sweet. Nu vill jag inte slösa på mer skott. Det var för många. Jag har snart inga pilar kvar. Jag måste hitta pilar. Oh, jag hittade någonting till UFO! Oh, really? Ja, har du. Vill du inte ha en gul hatt? Oh, nej, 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 nu ligger det. Det vill jag! Det finns här med mig. Sight. Ja, jag ska slänga ut vertical grip här bara så kommer jag och plocka upp hatten. Hej då, zombie! Det är så många som vill ha gula hattar, men du får den här gula hatten för att det känns som du är värden. Du är så snäll mot mig! Ja, ja, ja. Jag är jättesnäll på alla sätt och vis. Ja. Du skyllde mig fett mycket nu. Skicka faktura! Ja, jo det tänker jag. ja. Här finns den. Hatten! Hatten som kommer ge dig ljus. Ja, åh, nice! Kan man alltså ta den hatten. Oj, crafting. Och så lägger vi in den. Och så lampan. Och då får jag en miner i helmet. Det blir helt otroligt. Mm. Equip. Skip. Åh, nice. Bort med desert helmet. Ja, men det här är ju fantastiskt. Ja. Så kan man, ifall du trycker på N så kan du sätta på och stänga av den. En, ja. Som i Night Vision. Ja. Jaha, jag har den på hela tiden. Oh, jag hittade en kantin också. Kolla, jag är bäst i världen. Det är en positiv egenskap med Walter. Ja, ja, ja. Det är att han är bäst i världen. Ja. Ja, det är skapligt. Och här kommer jag. Galopperande med en zombie som viftar med armarna efter mig. Men den fick det. Och det var en businessman. Också. Den såg du på knäna. Här har du. Kolla. Åh! Oh! Jag är en räddare idag. Åh, vad gott! Nöden och allting. Undrar vad jag, det här ska se. Swift ammunition, Winchester ammunition. Det känns som att slagg behöver jag inte. Oj, det känns fel. Som att jag kommer hungra ihjäl snart. Ja, men vill du ha mer mat då? Ja, jag vill ha jättemycket mat. Fast jag har ingen mat. Åh, nej! Men du kan få mugliga matgrejer och sen så kan du få ett vaccin av mig. Ja, det kan bli bra. Jag äter en mugglig tomat bara för att. Just for shits and giggles. Mm. Bra. Men jag ska ta och avsluta det här avsnittet sen också. Men... Vad vill du äta för något? Vill du äta moldy cabbage? Först vill jag ha vaccinet. Okej, okay. Angående vaccinet. Du ser så arg ut, UFO. Jag är svinarg på allt. Här har du ett vaccin, Walter. En grön spruta, vänligen injicera den i. Ja, men den ser ju perfekt ut i min arm. Det funkar bra armen. Jag har adrenalin. Är det tillfälligt bara, eller? Nej, jag tror att du får mer liv av det. För att det är så adrenalin fungerar. Trycker vi in i armen. Åh, vad skönt det var. Ja, sådär. Nu ligger jag på 70% liv. Nice. Då är det maten och sjukdomen som börjar tryta. Men det är lugnt. Det är lugna potäter. Painkillers. Mm. Nej, tack. Jo, tack. Men borde ha som objektiv att röra oss så sakteliga hem till lägret. Den är ju superbt bra.
painkillers, yes. Om man typ förblöder kanske. Ja, kanske. Jag tror vad som helst. Nej, vänta. Vad som helst som helar är bra när man blöder. Ja. Men då avslutar jag det här avsnittet och det blir det är en cliffhanger, vi säger det. Ja, men kolla på mig här. Jag står ju på någon typ av UFO tar fram vapnet och han känner så här, nej, nu har jag blivit trött på de här. Ja. Så att nästa avsnitt så kommer våra huvuden vara pickaxade. Skottar. Skottar, ja. Det står en sailor. Ja, hejsan! Vad gör du? UFO kommer golfa honom så hårt. Golfa honom med UFO! Cliffhanger! Four! Då ses vi i nästa avsnitt och då blir det mer golf. Hej då! Hej då! Det är helt otroligt. Hoppas det att du kommer.